Här bryter Peter Gide ihop och tvingas gå ur bild i Nyhetsmorgon. Det var i måndagsmorgonens direktsändning som händelsen ägde rum. När Paolo Roberto ska göra en träningsövning med programledaren Soraya Lavassani kan Jide inte hålla sig för skratt. Så här såg det ut när morgonens gäst visade den parövning som slutade i en hög på golvet. Den intima positionen fick Paolo Roberto att skämta om att han och Soraya Lavassani kommer få ett barn som de ska döpa till Peter. Efter övningen ska träningsprofilen byta plats med programledaren. Men det slutar i kaos och Peter Gide tvingas lämna sändningen i ett skrattanfall.